Hej och varmt välkomna till Gullan Rullans äventyrs julkalender nummer 8. Och idag hade vi tänkt att prata om det här med husbil. Man behöver ju ständigt tömma och fylla. Det är tömma latrinen, det är fylla vatten och det är tömma gråvatten. Så då har vi lite tips så man inte ska hamna i den belägenheten att det plötsligt kanske är fullt på toan 4 på natten. Och då har man nämligen en extra latrinkassett. Nej. Heter det nu igen? En extra toakassett. Toakassett, en extra toakassett. Så man bara kan byta den om det skulle vara så att den liksom lyser rött mitt i natten. Och likadant med vatten. Ta med er vatten i PET-flaskor och i en dunk om vattnet skulle ta slut. Det är ett tips. Och när det gäller gråvatten. Då har jag ett jättebra tips som vi kom på där. När det var fullt i gråvattnet och vi inte hade någonstans att tömma när vi var på Gotland. Och det fanns väldigt få tömningsställen. Så fick jag krypa under husbilen och det gick ju bra med på ena tömningshålet där. Men vi har ju två tömningshål. Och det andra tömningshålet som är bak till var jättesvårt att komma in. Alltså komma under med hinken. Och då kom jag på nu, som jag inte kom på då, att jag skulle kört upp på klossarna och backat upp på bakhjulen. För då höjer sig ju hela baken. Och då hade jag kunnat tömma mycket lättare. Och då hade vi kunnat använda handfatet. Så är det. Och sen undrar ni kanske vilka det är som snarkar. Här har vi lilla Dora. Och sen lilla Zorro. Ja, lilla Zorro. Han sover ju. De här små tröttfisarna vill också önska er en härlig lucka nummer 8. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Tjingeling. Hejdå.